En bättre motor finns inte att hitta. Han är fruktansvärt noggrann med allt han gör. Allting har ett syfte. Han puttar in tävling i den dagliga verksamheten. Han ställer krav på sina lagkamrater, men också tar hand om alla runt omkring sig på ett väldigt fint sätt. I början av säsongen 2021-22 lärde vi känna en 16-årig forward vid namn Simon Säter. Nu, 2 år senare, kan han blicka tillbaka på ett SM-guld med J20 och imponerade första insatser i SHL med Rögles A-lag. Men den nu 18-årige Säter har tagit kliv både på och utanför isen. Ja, han har blivit 2 år äldre, men samtidigt har han också växt på längden kanske. Blivit lite vuxnare i både utvändigt men också invändigt, alltså mentalt. Jag har bott hemifrån nu också liksom, redan den tiden. Och lärt sig mycket om livet, både utanför och på ishallen. Sen på isen så har jag fortsatt att utveckla mina styrkor och samtidigt som jag har jobbat ut mina svagheter extra mycket också. Så det är mycket som hänt. Min svaga grej har ju varit min skridskoåkning. Och jag kände under förra året, eller de här 2 åren, inför hockeygymmet, under hockeygymmet, så har det verkligen gjort min skridskoåkning blivit mycket bättre på alla punkter. Allt från rakt fram till de första skären till rörelsemönstret. Och det känns som i Rögle så har du väldigt bra möjligheter med både HG och träning och verkligen den individuella utvecklingen för att kunna förbättra dina svagheter. Så. Lärdomar om livet, vad har du tagit för lärdomar? Nej, men alltså egentligen det är att du ska ha väldigt roligt under tiden, alltså processen. För har du roligt så varje dags arbete blir mycket lättare att göra. Och har du roligt under tiden som det går kanske lite tuffare med träningen så kommer du lättare igenom det. Och det har jag ju märkt nu då. HG, hur egentligen bra och schysst och roligt det är när du har bra killar och tjejer runt omkring dig. Varje dag blir så mycket lättare och roligare, så ja, ha roligt under vägens gång. Efter ett par matcher som 13:e forward kom till slut SHL-debuten den 24 oktober i år borta mot Linköping. Därefter har förtroendet och speltiden ökat för Säter som verkligen har tagit chansen när den har dykt upp. Det har gått snabbt, lärorikt och så kommit in i gruppen jättebra och hela säsongen och året än så länge har gått väldigt snabbt, så jag försöker bara ta vara på varenda sekund både på träning och på dagarna och på matcherna. Så de tar jättebra hand om mig och spelet har känts bra. Jag försöker fortfarande vara mig själv och det innebär ju att ta bra beslut på banan. Fortsätta ha farten och skridskorna så går det bra. Det känns verkligen som att du har klarat av det steget väldigt snabbt. Mm. Ja, men det är väl lite så min spelstil är, att det handlar om att ta bra beslut på banan och använda min smartness. Och när man kommer ut på SHL-nivå så handlar det mycket om farten och besluten. Minimera riskerna med vem vågar spela. Och det är väl den balansen jag känner att jag har haft rätt bra på att reglera. När man ska passa eller när man ska lägga, alltså skydda pucken. Ta ett bra beslut, heter det. Hur mycket växer man som spelare när man kommer upp på den högsta nivån och känner att nej, men det här funkar ju, jag kan spela här? Ja, men det är klart man blir glad och självförtroendet växer. Och det är någonstans man har drömt sig när man var liten och sen får komma ut här och ändå känna att man klarar av det. Det är liksom, det går knappt att beskriva liksom, men den stoltheten man känner av sig själv. Och samtidigt så känner man ju fortfarande att jag vill bidra mer liksom, så det är bara en häftig känsla. Att spela inför fullt med folk på läktarna i Catena Arena, hur är det? Det går inte egentligen att beskriva, men det är som en sjätte spelare på riktigt alltså. Jag själv är uppväxt utanför och har alltid varit på matcherna och man ska verkligen förstå hur stor betydelse publiken har. Alltså när publiken verkligen trycker på och man hör ramsorna gå och speciellt hymnen innan matcherna, man hör det liksom, man får den här boosten. Speciellt jag själv som har växt upp med klubben känner det ännu mer. Alltså skulle verkligen göra allt för klubben liksom. Så det är
hur stort och roligt som helst.